Du måste vakna. Varför då? Jag hittade en sjukt grej på internet. Jag läste en artikel på internet via Facebook. Att om man planterar lite tomater i en kruka skulle något briljant ske, så vi ska göra det nu. Vi måste behöva fixa lite jord först. Häng med! Ja. Har vi önskat? Vi får faktiskt växt. Det blir 40 liter. Vi behöver ungefär en 40-del av det här. Vi behöver en liter. Det är 18. Läste du artikeln? Det var gödsel. Han planterade gödsel. Kanske inte går med blomjord. Du får la fråga. Blomjord som jord. Det funkar. Fantastiskt väder idag. Det som kommer ske nu, ni kommer tappa hakan. Med hjälp av lite redigering så kommer vi direkt hoppa in till köket där det här ska ske. Men hemvägen är inte så kul. Håll i appen. Ja, nu är vi hemma. Som ni ser så har jag svirat om till botanistkläderna här. För det som händer nu då är att jord, vi har en kruka och vi har en tomat. Jag läste på den här artikeln att när man gör det här så kommer det hända något extremt briljant. Så att jag vill gärna se vad det är då. Så vi börjar med att skjuta upp tomaten i tre delar, kör vi då. Det gäller att få till så att man får med kärnorna då. Och som ni ser så är dammsugan redo för att det kan bli stökigt. Vad tror du ska hända då? Alltså, jag vet att det kommer växa plantor, tomatplantor. Det är ju frön i tomaterna så att det växer ju tomatplantor. Men det fattar ju vilken idiot som helst, så att jag antar att artikeln måste mena något helt annorlunda. Eftersom det är fucking briljant. Annars hade jag inte gjort det här idag. Om ni trodde att det skulle vara så jävla briljant. Vi kör två. Om man kollar på hur många frön det är så är det ju... räcker med två faktiskt. Men jag känner efter det här. Lager med jord över. Motherfucker! Jag känner rent spontant att jag kanske borde läsa artikeln. För jag klickar aldrig in på den, utan jag bara läste den ute på, alltså utifrån var det stod. Det stod... han planterar 4 tomatskivor. Det som hände sen är briljant. Att jag aldrig tänkte på det själv, skrev artikelskrivaren. Jag tror jag ska kolla på artikeln faktiskt, vad som stod. Så. Så, då ska vi se här. Här. Han lägger 4 tomatskivor i sin kompost. Det verkar konstigt. Det är inte så konstigt egentligen. Alltså, om man sår tomater så skördar man tomater. Det är så det funkar, det är så evolutionen funkar. Det är så det har funkat sen fucking egyptierna höll på med det här. Men 10 dagar senare, briljant. Vad händer 10 dagar senare uppskattat? Vad händer? Berätta för mig. Briljant! Är det briljant verkligen? Jag kan berätta för er vad det här är. Det här är clickbait. Clickbait i sitt fucking esse, smutsbait. Genom att få det att verka så jävla episkt, genom att använda ord som briljant, så blir man nyfiken. Det är så clickbait fungerar. Genom att spela på nyfikenhet och känslor så får de in dig på en artikel som kanske inte är så jävla briljant. Alla vet väl att man kan fan skörda tomater om man lägger dem i jord. De får ju växa först. Lite sol, lite vatten. Det är så det har funkat. Ja, jag orkar inte. Det här är bara 1 av 1000 på deras sidor. Det ser ut som vanliga munkar, men döm om våran förvåning när vi inser sanningen. Jag kan inte ens tyda den här meningen. Lycka till och tyda den meningen. Det är för övrigt små munkar. Det de kan göra. Man går in på inspektera. Så. Det är bra. Det är så det ska vara. Ingen skitsnack, inget problem. Låt mig förklara hur clickbait fungerar.
Om jag har ett klipp jag vill visa er, vilket som helst, men vi kan ta det här. Två kvinnor röker cigaretter och en bild på cigaretter. Eller ska jag skriva: ni kommer tappa hakan när ni ser vad de här två kvinnorna gör med sina cigaretter. Och så har den här thumbnailen sett. Vilken kommer ni klicka på? Ni kommer klicka på den till vänster, blir på er sida. Vänster här. Ni är mer intresserade av det här för det verkar spännande. Jag bygger upp det på ett sätt som gör att det blir helt, oh shit, man måste se vad de gör. Se bättre för dig vad de gör. De fucking bolmar cigaretter mot varandra som fucking ryskt tåg. Så jag ber er, klicka inte på clickbaits. Håll er borta från sidorna. Rör inte den skiten, för att det är bara luren drejer i. De försöker bara få in er på något som kanske inte är så intressant. Suga av mig. Spaning där. Jag går maxläget. Observera.